Marcus Alsti, blev förlust 1-0 mot Malmö FF. Hur ser du på matchen? Ja, det var en tuff match. Ja, man känner klart att två lag som har precis börjat att träna och känns att Malmö är lite mer på något sätt färdigbyggt än vad vi är, och de vet hur man spelar, de har taktiken och hur ska man gå in i spelet, flowen och allt, så är bättre än vad vi har. Vi har inte tränat så mycket om det, vi har mest tränat fysisk bit, och det kanske man såg där på matchen att vi var tvungna att springa lite mer och spela lite mer fysisk, men jag tycker det är bra start för oss och till Malmö också. Redan när du kom in på uppvärmningen så var du fram och hälsade på några spelarna. Sen när ni kom ut vid inmarschen så var du och hälsade på ännu fler. Jag tänkte på dig, när du spelade var det inte svårt med alla rösterna? Du måste ha känt igen jättemånga, och när de pratade om hur var bollen var på planen. Ja, det var lite svårt faktiskt där, men det är mest bara skoj. Man börjar bara skratta att åh, du är där, okej. Okay. Ja, men nu är det helt annan färg på tröjan och sånt, så att det var ju roligt, och som jag, alltså som just det var ingen tävling match, så var det ju roligt. Annars hade det varit lite konstigt, mer konstigt att spela på riktigt en tävlingsmatch mot MFF, hade känt svårt. Men nu ändå, att klart man vill ju vinna, men ändå att det var ju match utan press, så att det känns mer roligt, även att man vill ju klart vinna varje match. Har du en mer offensiv roll i DC United? Jag tänkte på det, för din mittfältskollega skrek hela tiden "Go Marcus, go" när det var offensivt spel. Nej, så äntligen jag har första matchen mot Jönköping spelade lite mer offensiv. Eller vi gjorde ju bäcka. Jag gjorde mest de löpningarna bakom linjen, men sen vi hade inte riktigt bra koll vad vi gjorde. Så nu idag vi sökte vara lite mer ihop, för att vi har tränat tillsammans, vad är det, 3 fotbollspass, så det är inte jättemycket. Så idag sökte vi lite hjälp av varandra, och det är ju, jag gillar att göra, det är ju min grej också, att jag löper ju mycket. Och det är klart att om jag säger att han stannar, så är det är mitt tur att löpa, och sen tvärtom. Så att det är ju som klart, som man spelar mittfält, så man måste spela tillsammans. Man spelar mer bara en, tänker bara vad man gör själv, så sen går det inte bra. Så att han Davy, som folk tror att jag är gammal, Davy är ändå 34. Och han springer, jag tror han sprang med dig, ja. Så man säger att jag har också många år kvar, hoppas det. Vi som satt vid sidan av fick se ett nytt Malmö FF. Jag tänkte, du som var mitt i det hela, då blev du lite expertkommentator. Vad tyckte du om dagens Malmö FF? Nej, det ser ju starkt ut. Det är klart, spelstilen är ju där äntligen. Jag tyckte spelet där var vi äntligen lämnade. Eller var det vi förra året. Så att det är ett mycket one and go, spela gå. Och det är klart, det är den tycker som funkar bra. Sen det är start, det känns att det är nästan redo att starta. Jag tror att de är ju redo att starta spela, känns så. Det är många grabbar som var i landslaget, och de har ju haft, de har ju redan tränat nästan var en månad här, och att så det känns ju så, en bra känsla om den. Och det är klart att utmaningen är ju stort, för att jag tror alla jag också vill ju se dem igen i Europa, och vill ju se klart att pokalen stannar i Malmö, så att det är en stor utmaning. Det är absolut inte lätt. Sen den viktigaste frågan, när får vi se dig i Malmö igen? Ja, det blir inte nu jätte... För vi har ingen summer break i MLS. Men jag tror det blir senast där i november och december i år. Alltså, när jag kommer hit och hälsar grabbarna. Eller hälsar någon, jag vet inte om de vill se mig. Men att hälsa kompisarna. Så det tar lite tid. Tack. Tack så mycket.